Sprinter med Dave och Central C här i morgonpasset i P3 med Torbjörn, Linnea och Asia, men också... Ja, han kan sjunga, dansa, skådespela och han har gjort sitt första sommarprat. Det är inte så ofta man får in en sån här multitalang i studion, men idag har vi luxen och den otroliga fina äran att få fin besök av ingen mindre än Omar Rudberg! Kul att se dig! Tack så mycket, detsamma. Hur mår du? Bra. Välkommen. Alltså, tack. Nej, men jag mår skitbra idag faktiskt. Ja, Vad skönt. Ja, faktiskt. är det liksom bara allmän känsla eller har du liksom redan hunnit uppleva stora triumfer? Jag har inte hunnit fatta typ att jag är vaken. Men, Klockan är 10. Ja. Nej, snart. Halv i alla fall. Nej, men jag mår ändå bra, jag är ändå pigg. Även fast det har bara gått fort. Bara hit. Ja. Det känns som att det har gått fort senaste tiden. Det är otroligt aktuell med otroligt roliga saker. Tack, ja det är väldigt kul. Ja, medverkar Så mycket bättre senare höst. Ja. Kommer du Precis. rätt nyligen från inspelningen i sig? Ja, men det var väl drygt månad sedan nu snart, kanske 3 veckor sedan. Ja, det är klart. Det är Ja. liksom... Ja. Åh jäklar, okej. Mhm. Kändes... du får inte säga mycket, men känns det bra? Det känns väldigt bra, det kommer bli väldigt fint tror jag. Jag är lite nervös för det var första gången jag gjorde något sånt. Alltså reality Ja, för det är vibe, precis, för det är inte bara det ska jag låta, det är verkligen också, det ska ju följas med. Och Ja, det ska precis. känslor och hela... Ja, exakt. Och människor man inte riktigt känner. Dessutom, ja, och det exakt. kommer ju artister hit och vänster. Alltså det, Ja. Och då bara, eller fråga till dig som ändå är liksom en artist med show. Alltså jag tänker att det är det man ändå tänker att man, eller förväntar sig att kunna få liksom, såklart inleten också. Men det här, det är ett litet bord. Och så ska man liksom ha show på andra sidan bordet bara. Ja, precis. Ja, var det naturligt för dig? Det var ändå naturligt för mig för att alltså jag gjorde liksom bara det låtarna gör på något sätt. Alltså jag följer ju musiken och låten liksom, eller låtarna. Ja. Jag vet inte om jag spoilar för mycket nu. Nej då. Hade du någon person, eller jag vet inte om du får säga det, men Vadå? någon person vars låt Han täcker sina det får du nog fram. nej men som, alltså en person Jag stoppar. vars låt du tolkar som du bara, jag fuckar hårt med den här personen. Absolut. Ja. Och den personen heter Men sen säg första bokstaven, sen vad det rimmar på. Ja, nej, jag ska hålla tyst alltså. Men okej, då där var det reality och det man ska ändå prata om sig själv och sådär. Det har du också gjort då i ditt sommarprat ju. Ja. Tänkte vi kan väl prata lite om det helt Ja. enkelt. För du kom till Sverige när du var 6 år gammal från Venezuela och i sommarpratet så förklarade du ett slags mellanförskap. Hur är det att ha en fot i 2 olika världar? Alltså när jag var liten och liksom yngre så var det lite jobbigare för att man ville liksom verkligen platsa någonstans och kunna känna att man är en del av någonting typ. Men nu när jag har blivit äldre så har det typ alltså förändrats jättemycket. Nu tycker jag att det är mer av en blessing av att kunna ha liksom 2 eller för min del fler kulturer, precis. Kulturer, språk och liksom sätt att vara och prata och umgås. Alltså jag tycker det är mycket, jag är jättestolt över att ha liksom flera fötter i olika liksom sådär. Men när jag var liten så var det jättejobbigt för att man ville ju verkligen bara inte synas utanför utan man ville bara vara en del av någonting och känna sig trygg där typ. Men idag så känner jag mig trygg för nu har jag skapat mitt egna space typ. Jag har mina vänner, jag hänger med dem och jag hänger med dem jag känner mig trygg med, men jag känner inte att jag riktigt behöver platsa på samma sätt som när jag var yngre. Känner du att, alltså, att du har haft så mycket olika liksom, kulturer, intryck, alltså olika sociolekt eller sätt att vara på har hjälpt dig också i liksom, din karriär med musiken? Alltså, det är därför du gör så mycket olika saker, för att du vet hur det är att bolla med så mycket olika grejer hela tiden. Ja, men kanske. Alltså, jag tror att absolut att det är någonting som gör att det kommer naturligt i mig. Typ att jag gillar att göra olika saker och liksom så. Inte nöja mig med kanske en grej. Kan vara en bokstavskombination också. Omar Rudberg, vi ska lyssna på din låt Simons Song. Ska vi prata lite mer om musiken alldeles strax. Välkommen hit. Tack. Forna dagar, flydda år, något jag kommer minnas livet ut.
Simons sång med Omar Rudberg som sitter i vår studio här i Morgonpasset i P3. Kan vi inte bara stanna kvar lite innan vi går in på musik? Stanna kvar lite i sommarpratet också. För du beskrev också en komplicerad relation till din spanska i programmet och hur din mamma liksom ville att du skulle hålla kvar i språket. Hur viktigt är det att känna liksom den anknytningen till Venezuela? Den är väl extremt viktig. Och det var ju extremt viktigt för henne när jag var liten. Eftersom att det var allt vi var när vi kom hit. Och att redan efter 1 år typ känna att det börjar försvinna hos mig är väl något jätteskrämmande för en mamma liksom. Och idag är jag tacksam och glad över att hon var så sträng med mig när det kom till spanskan. Och hon var på dig att så här, hon var snacka. jättepå mig och det har ju gjort att jag snackar flytande spanska med min dialekt där jag kommer ifrån. Alltså att jag till och med har det kvar. Det lokala liksom. Det lokala, även fast det är bara med henne jag typ snackar spanska med. Och ringt våra släktingar och sådär. Varit lite i Venezuela de första åren och sådär. Så har det inte varit mycket människor runt mig i Sverige som jag snackar spanska med. Så att det är liksom... Det är svårt att hitta folk som pratar spanska i Ja, Kungsbacka. Ja, skojar du? Och i Åsa också liksom. Ja. Ännu värre. För du har ju spanskan i musik du sjunger. Vi såg på klippet från Talang här alldeles nyss. Sjunger spanska där också. Och i om och om igen i Melodifestivalen också spanskan och sådär. Men finns det någon dröm av att göra liksom, musik eller film i Latinamerika? 100%. Det är någonting jag har velat göra skitlänge nu. Spansk drama. Ja, inte telenovela. Nej, inte det. Elit. Ja, exakt. Nej, men jag hade typ velat göra så här någon Narcos eller Casa de Papel. Vilken slags roll? Bara en drogkartellledare. Ja, varför inte? Alltså jag är på vad som helst faktiskt. Men jag kan ringa Pedro Pascal. Exakt. Men du är ändå in i Netflix skådespelarpoolen. Alltså så att säga, det måste ju ändå finnas en och behärska språket. Det måste ju vara en extrem tillgång så att säga. Jag har ingen aning liksom. Det är, alla länder har liksom typ sin egna form av Netflix. Netflix Spain, Netflix bla bla bla. Men det hade ju varit en dröm att få göra det. Och sen musiken såklart också. Jag har alltid velat liksom ta mig till Latinamerika och få en hit där, eller 2, eller 3, eller 4. Men är det kombon som triggar dig? Att både skådespela eller musiken? För det känns som att skådisbiten kom typ av pandemin och den här panikkänslan av att så här, jag finns inte längre. Mitt jobb finns inte längre. Eller? Jo, men det var ju typ lite mitt i den känslan och allt det som det kom fram liksom. Men alltså det jag vill mest av allt är ju liksom att bli den största artisten jag kan bli. Och folk ser mig ju inte riktigt som en artist idag eftersom att Young Royals och allt det har blivit så stort att så här, folk ser mig som en skådis. Men jag är ju artist från grunden och har varit artist i över 10 år liksom. Så att det är verkligen det jag brinner för liksom, på riktigt. Tog du tillfället i akt att alltså showcasea din musikaliska sida då i ditt sommarprat? Alltså med låtarna du valde eller? Alltså låtarna i sommarprat som jag valde var mest såhär, jag gick efter vad jag sa och då lägger jag in en låt som jag tyckte passade och som jag tyckte fortsatte berätta en story typ. Sen de 2 första låtarna i sommarpratet passar inte riktigt i vad jag säger, men 2 spanska låtar. Ja, precis. De 2 första spanska låtarna i sommarpratet. De är väldigt personliga för mig och var typ de första låtarna jag lärde mig sjunga och som jag lyssnade på i Venezuela med min mamma och familj och sådär. Så att de 2 var verkligen extremt. Alltså sekunden jag tänkte jag ska göra det här sommarpratet. Okej, de 2 låtarna ska in. Ja, det var alltså, det var dina måste-låtar. Ja, liksom. det var måste-låtarna. Så att ja, men det är lite olika, men mest så här, att det ska passa i vad jag faktiskt säger liksom. Jag hade också en sån måste-låt. Jag fick sommarprata förra året. Och exakt. Nej men Give Me Shelter som också är en sån med Rolling Stones. Exakt. Och det är framförallt för Mary Claytons insats när hon sjunger och så här mäktigt. tappar hakan. Men just också för att jag minns när jag var barn och hörde den
att jag inte fattar vad som hände. Och det måste ha satt igång mig till att jag tror inte det är så himla sjukt efter den upplevelsen att jag ville stå på scenen själv. Har du något sånt ögonblick när du insåg när du var barn att bara, det här är det enda som gäller? För att, så tolkar det i ditt sommarprat också, att du liksom på riktigt stod på bordet, du blev presenterad av din mormor, här är artisten liksom, och du slänger av blöjan, säger du. Jag tror väl typ att, ja precis, jag tror typ att det kom någon gång i Venezuela, tror jag, för att alltså, jag har alltid känt att jag vill stå på en scen typ. Jag vet inte, när jag var yngre så visste jag inte riktigt hur jag skulle beskriva vad det var typ. Men jag upptäckte vad en scen var och vad en artist var när jag upptäckte YouTube och typ Michael Jackson och Justin Bieber typ, när jag var så här 8 år. Och då så såg jag liksom att så här, men vänta, de sjunger på riktigt och de verkligen gör musikvideos och sånt där. Och jag bara, shit, det här är verkligen någonting jag vill göra. Det var typ då jag insåg vad det faktiskt var för någonting. Innan var det bara så här, jag vill bara stå på ett bord och där sjunga och alla kollar på mig och jag är bäst typ. Det var ju mycket kärleksförklaringar till din mamma, liksom hela sommarpratet var ju fin. Till din mamma, säga, vad har hon tyckt? Om sommarpratet? Ja, precis, vad tyckte hon? Hon tyckte verkligen om det. Hon var med från, inte exakt från start, men nästan från start, där hon fick vara med mig, Mark och Henrik, och så fick hon liksom lyssna på det och ta in det och berätta lite av vad hon känner om vissa saker. Hon hjälpte mig get the facts right med vissa grejer. Men hon tyckte verkligen om det. Alltså hon kan ju inte ett öga var torrt, kan jag säga. Vad kul! Och Omar Rudberg sitter kvar i vår studio. Den som den, Molly Sandén. Estás escuchando Morgonpasset i P3 con Torbjörn, Asia y Linnea. Y en el estudio tenemos la estrella más grande del universo, Omar Rudberg. Hola, Omar. Hola. Ahora vamos a jugar un juego y se llama Papi y Kaki. Okay. Nosotros vamos a decir un nombre famoso y tú tienes que responder si el famoso es un papi o un kaki. O kaki. Och sen, papi es sí y kaki es no. Okay. Comprende? Comprende. Lite snabbare. Alltså jag tycker det är en applåd till. Det var jättebra, alltså. Det var riktigt bra. En lite snabböversättning. Nu ska vi leka snabböversättning. Papi och Kaki. Vi ska leka Papi och Kaki. Ja. Då går det till. Så här går det till. Ja. Du har 2 knappar framför dig där det står en papi. 2. Aha. En där det står papi på. Så när vi säger den här då kända alltså daddyn, så ska du trycka på papi. Om du inte tycker personen är en papi, då är han en kaki och då trycker du på Och vad är en kaki. kaki? Bara så jag förstår. Kaki, det är alltså Bajs. Jaha, Bu. okej, jag fattar. Bu eller bä? Okej. Precis. Då så är det helt enkelt vi ska säga då ska vi helt enkelt då säga då helt enkelt. Asia börjar. Okej. Men vänta, vad gör jag om jag inte vet vem det här är? Du kommer veta vem det Du är. kommer veta. Okej. Ja, så nu kör vi Papi Kaki med Omar Rudberg. Okej, den första är Harrison Ford, Indiana Jones. Papi och Kaki. Gud, jag vet inte. Harrison Ford. Du. Det blir Papi. Okej, den här då. El Rey de Suecia. Papi och Kaki. El Rey de Suecia. Ja, Oj. knugen alltså. Oui. Jag är kvar. Oui! Kungen. Du säger en del av vilka. Den här är ju känslig. Ja. Jag måste ju. Ja, det är Papi. Bad Bunny. Papi och Kaki. Papi. Oj, det är spammar på Papi. Pedro Pascal. Eller oj, jag får inte trycka. Pedro Pascal. Narcos, Det är Last of snygg Us. Last of Us. Mandalorian. Han låter ju papi.
Han är pappi. Det är jävligt. Alltså Silver Fox. Al Pacino. Al Pacino, ja. Papi och Kaki. Vadå? Al Pacino. Det är han. Say hello to my little friend. Scarface, Tony Montana. Oj. Du gjorde så många killar här finns så det upset bara just ett nu. rätt Omar Rudberg. Okej. Troye Sivan. Ja, men. Ja. Ja, El Papa då? Påven. Papi och Kaki. Ja, men han är väl ändå papi. Papi. Och sista. Ja. Och sista så har vi din vän Edvin Ryding. Såklart. Ja. Riktig papi. Och det är så vi kör Papi och Kaki. It goes like na. Heter låten också. Peggy Goo här i Morgonpasset i P3. Där vi sitter med, vad var det man sa på spanska? El Estrella más grande del universo. Omar Rudberg. Vad betyder det? Största stjärnan i universum. Ja, det är sant. Tack. Okej, men då har ni alltså spelat in sista säsongen av Young Royals, dundersuccén på Netflix. Men vi såg det också hänga med, var det Troye Sivan och Troye Sivan och Omar Pollo. Han är singer-songwriter, Omar. Vad gjorde ni för någonting? Vad var det ni där på? Vi var på en fashion show i Paris. Okej. För Loewe. Ja. Brandet Loewe. Och vi gick på showen tillsammans. Sen käkade vi typ lite lunch. Och sen hängde vi på efterfesten. Och sen så hängde vi i Omar Pollos rum. Betyder det här att du har träffat Beyoncé? För de har ju alla hennes kläder för Renaissance. Nej, jag skojar. Jag har inte träffat Beyoncé. I wish. But did you or did you not enter the studio? We did not. Okej. Det var bara party. Ja. Men har du nu Troye Sivans nummer? Inte hans nummer. Nej, hans Men Instagram. Han skulle svara på DM. Ja, men det tror jag. Men vi har bara träffats 2 gånger. Och jag och Omar Pollo har träffats 1 gång. Så att vi har inte riktigt hunnit. Eller nej, vi har faktiskt träffats 3 gånger, jag och Troy. Men vi har inte riktigt hunnit lära känna varandra på det sättet än. Men jag hoppas kanske i framtiden snart. Men vad är det som ligger där fram liksom? Vad är du peppad att göra nu? När det känns som att vissa grejer liksom klart. Vad menar du? Ja, men som så här, nu, Young Royals, det är sista. Nu har du lite tid över. Är det liksom inne i studion, hitta feta samarbeten eller? Det hoppas jag. Det hade varit en dröm. Jag kommer 100% från och med nu fokusera skitmycket på musiken och verkligen få ihop ett fett album med massa låtar och liksom inom en snar framtid börja släppa på riktigt och bara kötta musiken liksom. Och du har ju då stor publik på andra sidan pölen. Tänker man på det när det är musik också? Att du vill att den ska nå dit också? Att den ska tilltala dina fans där också? Ja, men alltså det är just därför jag också inte riktigt känner att jag vill göra svensk pop eller svenska lyrics. Så kanske inte Mello 2024 helt enkelt? Absolut inte. Jag säger det redan nu så att de inte kommer sen. Tobbe, du kan sluta göra. Nej, jag har faktiskt andra planer nu faktiskt. Men det blir förhoppningsvis blir det väldigt mycket musik och sen så håller jag också på att jobba på någonting helt annat som jag har jobbat på under väldigt många månader nu som jag inte riktigt pratar om riktigt än förutom att bara teasa lite. Ja, det var en teaser. Kan du ge oss en rebus på vad det är? Så ett får nytt socialt medie. Jag ska precis säga det. Ett helt nytt projekt. Det har inte någonting riktigt med, eller allt kopplas ihop till ett till slut för att jag är ju ändå artist från grunden. Men det här blir ett annat projekt som inte riktigt är musik eller skådespeleri. Jag vet vad det är. Men vi kan lämna det där. Onlyfans! Omar Rudberg, stort tack för att du kom hit så får du komma tillbaka sen och berätta hur det gick på Onlyfans helt enkelt. Ja, det ska jag. Ha världens bästa sommar och njut av hur bra det går för dig. Ja, heja. Nu händer det, nu händer grejer. Ja. Må bäst. Nu Dark, It Takes a Fool to Remain. Säg här i Morgonpasset till P3.